Teatern borde verkligen ha den finkänsligheten och sy upp lite nya kläder åt den. Den här satt bättre i våras. Jaså, du har slarvat med kroppen i sommar. Då borde du... Tack ska du ha. Har du några goda råd att komma med så spar dem till en damtidning du. Eva Rydberg hjälper er att banta. Tror du jag är så flängd så jag lever bara på selleri eller vindruvor? Du, jag gick faktiskt på en sån där underkur. En gång. Och hur slutade det? Och tappade både orken och humöret. Blev av med några hektar men ännu fler vänner. Men du, jag vet hemligheten. Det är inte mig. Men du kan äta som vanligt, bara du inte sväljer någonting. Nej, men allvarligt talat, va? Du kan äta vanlig mat, bara lite mindre av allting. Och så tar du lilla lugna med socker och fett. Och så tar du ett glas mjölk före maten, det mättar. Och då äter man mindre. Och äter man mindre så håller man vikten. Det är ju dödsenkelt. Ja, jag begriper alltihop det där med mjölk. Kryllar jag vitaminer och näring. Ja, men det är ju just det, ser du. Med mjölk får du allsidig näring utan en massa tomma kalorier på siv. Du borde prova lättmjölk. Mm, och det är ju kalk i mjölken också. Kalcium heter det. Och det blir du inte återförkalkad av om du trodde det. Kalcium, va? Det behöver du för tänderna. Och benstommen. Måste vara stark. Gud vad du tar i. Har du skivstänger och tränar med hemma också? Jag förstår att du hellre skulle vilja gå på motionsinstitut med skära heltänkande mattor, va? Och bli knåda på marmorskivor. Varför inte sluta åka hiss och ta trapporna istället? Promenera. Eller springa katt med Bidrup framför tvn. Larvar inte. Du vet så väl att alla behöver motion. Inte minst du. Oh! Jag glömde tala om en sak för dig. Mjölk, det innehåller protein! En, två. Låt mjölk och motion bli din passion. Det sätter på kroppen passion. Du får väl tillräckligt med motion genom att röra på mun, du. Kul, hörru, kul.